Alfons kan inte sova. Det är lördag kväll. Och han ligger och tänker på vad som hände idag. De spelar fotboll, hela gänget. En liten kille var bollkalle åt dem. En sån där som sticker och hämtar bollen när den kommer utanför plan. Och Alfons smockade till den där lilla killen. Han slog en som var mindre. Den där lilla bollkalle killen. Oj, oj, det går inte att somna. Det känns oroligt här i rummet. Nästan som om det fanns något otyg i närheten. Det var bakom hyreshusen som de lirade. Med Alfons nya fotboll. Och plötsligt sköt Alfons ett jätteskott. En sån där dundersak. Som det bara inte är klokt att man kan få iväg. Hans lag heja och de andra glodde häpna. Oj, vilket skott. Vilken praktgrej. Det var ett långskott, så långt så att man inte ens visste var det slutade någonstans. För snart kom bollkallen och sa att han kunde inte hitta fotbollen. Allihop började leta. Mest letade lillkillen, för han var ju bollkalle. Och Alfons, för det var ju hans fotboll. Och ändå lyckades ingen finna den. Var kunde den vara någonstans? Alfons gräla på lillkillen. Det är ditt fel. Du ska hålla reda på fotbollen. Leta rätt på den nu. Men lillkillen kom tillbaka igen. Utan boll. Jag kan inte hitta den. Den är borta. Fram med bollen bara, grälade Alfons. Eller du har kanske gömt den, va? Och du tänker ha den själv, va? Nej, sa lillkillen och var rädd. Alfons blev ännu argare och skrek. Jo, du har tagit min nya boll. Du har gömt den. Du tänker ha den själv sen. Nej, viskar lillkillen. Jo, gastade Alfons och blev så fruktansvärt ilsken och smack. Så slog han knytnäven rakt i trynet på lillkillen. Och det kom en droppe blod från hans näsa och han grinade och sprang hem. Och snart gick de hem allihop. Utan fotboll, ingen match. Oj, oj, oj. Och nu ligger Alfons här. Vaken. Ledsam dag det här. Fotbollen är borta. Och det kom lite blod. När han slog den där lilla killen. Idag slog han en som var mindre. Oh, vad var det? Något som lät. Var något som morra. Alfons ligger alldeles stilla och lyssnar. Det är något som rör sig. Tyst. Där var det igen. Och plötsligt förstår han. Det finns ett odjur under sängen. Ett stort, vilt odjur som ligger där. Och hotar och bevakar. Han törs inte titta på det. Men det behövs inte heller. För Alfons vet att odjuret finns där. Länge ligger han vaken. Och till sist kommer han på att lillkillen, han ska få gula leksaksbilen imorgon. Ja, det var bra. Ja, han ska vara snäll mot lillkillen. Genast imorgon.
Han ska ta med sig gula leksaksbilen och sticka och prata med honom lite. Och sen somnar Alfons riktigt fort och struntar i odjuret under sängen. Tidigt på söndag morgon är Alfons ute och den gula bilen har han med sig. Och han går först till gungorna, men där är inte lillkillen. Då går han till lekplatsen, men han är inte där heller. Ända till hemliga klätterträdet går Alfons. Men ingen lillkille. Vad konstigt. Varför är inte lillkillen ute nu? Som han brukar vara. Alfons går flera runder. Gungorna, sandlådan, trädet. Och så till gungorna igen. Och till sandlådan och trädet. Och inte någonstans kan han hitta lillkillen. Inte på hela dagen. Han får gå hem igen med leksaksbilen. Det gick inte att vara hygglig mot lillkillen idag, som han hade tänkt. Så på kvällen får Alfons gå till sängs och ligga och undra. Varför fanns inte lillkillen ute? Kanske han var sjuk? Kanske lillkillen blev skadad av smockan? Det kom i alla fall blod från näsan. Ganska mycket blod var det nog. Och då är odjuret tillbaka. Då och då hör man hur det rör sig under sängen. Det suckar och slickar sin tass. Eller det bara vänder på sig. Det gör aldrig något, men det ligger där. Alfons är rädd. Han tänker på blodet efter smock. Tänk om lillkillen blev skadad på riktigt. Tänk om han dog. Och var alldeles död nu. Det blir mer blod. Ju mer Alfons minns hur det gick till. Han sover illa den här natten. Nästa dag, måndag, så vill han inte vara med de andra på fotbollsplan. Han har inte lust. Istället går han för sig själv. Han spanar efter lillkillen. Lite här och lite där. Säkert blev lillkillen sjuk av Alfons nyting. Så han måste stanna inne. Alfons ser honom inte idag heller. Varken här eller där. Lillkillen är som bortblåst. Kanske nästan död. Så går flera dagar. Alfons kan inte leka längre. Han kan bara spana, speja, söka, titta och undra och leta efter lillkillen. Och han kan inte somna på kvällarna, för odjuret är under sängen. Alfons måste ligga och tänka på allvarliga saker där i mörkret. Att han slog en liten. Och att fotbollen bara kom bort. För så var det ju. Fotbollen kom bara bort. De letade ju allihop. Lillkillen kunde väl inte hjälpa att bollen kom bort. Och nu är själva lillkillen borta. Sen en hel vecka. På fredagen spelar killarna fotboll som vanligt. Alla är på plan, utom Alfons. Han bara tittar på. Kanske lillkillen ska komma dit och bli bollkall igen. Men det kommer ingen lillkille. De spelar länge. Det skymmer. Det mörknar. Det är snart dags att gå hem. Men då! Längst bort vid parkeringsplatsen i mörkret får Alfons syn på lillkillen. Det är han.
Han står där och lever. Alldeles frisk. Och levande i hela kroppen. Han står där för sig själv och ser de stora grabbarna spela. Alfons blir så glad. På sekunden sätter han full fart mot honom. Men lillkillen springer undan. Han tror Alfons ska slåss igen. Alfons hinner inte ifatt. Den kvällen dröjer det innan odjuret kommer. Men just som Alfons ska somna hörs ett mystiskt ljud. Det är pappa som stökar i köket bara. På lördag går Alfons till centrum och handlar åt pappa. Det gör han alltid på lördagarna. I affären ser han lillkillen mitt bland allt folk i kön. Lillkillen har en påse lördagsgodis och ska betala i kassan. Hej, ropar Alfons. Och lillkillen blir livrädd. Han vill därifrån. Men det är trångt och han måste betala först. Han kan inte komma undan. Så han säger genast. Jag knyckte inte din fotboll. Förlåt, den kom bort bara. Ursäkta, men det är säkert hedersord. Utanför affären är lillkillen väldigt rädd. Han håller fram hela sin godispåse åt Alfons. Du kan få en cola, för jag hittar inte bollen. Ta flera stycken, allihop, du får hela påsen. Men Alfons tänker inte på bollen mer. Han är så glad att lillkillen är frisk. Han vill bara att lillkillen ska leva och må bra. Han säger, det spelar ingen roll med bollen. Det behövs ingen cola. Bollen kom ju bort bara. Sånt händer. Det var ju mitt eget långskott. Och nu mår lillkillen också bra. Han är inte rädd längre. Han vet att han vågar vara ute och leka igen. De gör sällskap hemåt. Ja, det var ett väldans långskott, säger lillkillen. Det var det bästa, det längsta som någon har gjort på vår gata. Tycker du? Säger Alfons. Och mår bra han också. Och odjuret? Ja, det försvann. För sådana odjur finns väl knappast.